Då vänder jag mig till ministern för högre utbildning och forskning, Helene Hellmark Knutsson. Du är mycket välkommen och du har väl förstått att vi är nu arbetar med någonting som kommer till ditt bord så småningom. Jag vet inte om du vet så mycket om det, men det vore ändå intressant att höra dina reflektioner på det du tror ska komma, eller det du vill ska komma. Ja, tack så mycket och tack så mycket för inbjudan att vara med här. Ja, jag har fått en del av de här inspelen nu i förhand till det här seminariet och det är ju så att vi ser fram emot väldigt mycket nu och ta del av alla era inspel, både från lärosätena, från forskningsfinansiärerna men också från samhällsaktörer i övrigt. För jag vill verkligen poängtera det här som sades nu att det här är ju av absolut nationellt intresse. Och från regeringens sida så har vi varit väldigt tydliga om att vi vill att Sverige ska vara en ledande kunskaps- och forskningsnation. Och vi har sagt tydligt att Sverige ska möta den här globala konkurrensen med just ökat kunskapsinnehåll i det vi producerar, men också hur vi möter de samhällsutmaningar som vi ser nu finnas och som vi söker svaren på. Sverige har ju också en lång, lång tradition av att satsa väldigt mycket på forskning. Vi har ett brett stöd från allmänheten att satsa mycket på både högre utbildning och på forskning. Och det här är någonting som vi ska värna, vara rädda om men också vara stolta över. Och därför är det väldigt viktigt att det som görs i forskningen faktiskt också når ut till allmänheten. Och ibland är det i form av innovationer, vi ser det nya upptäckter och nya kunskaper. Men här är det igen, jag vill också poängtera det här att vi kan inte ha en motsättning mellan den tillämpade forskningen eller den fria forskningen. Och det här sägs hela tiden, men det tåls att sägas igen, därför att det är lika viktigt det som vi, eller som ni som är forskare, tar fram just nyfikenhetsdrivet. För att även om man inte vet exakt vad den kunskapen ska användas till då, så har det fördjupat vår kunskap och det har gjort att vi kan mer. Och det kan också vara så att i framtiden så är det grunden för nästa innovation. Jag var på en resa i USA för inte så länge sedan och där har man en annan typ av politisk diskussion om forskning och forskningsmedel. Det är ett framstående forskningsland, kanske ett av de främsta av olika skäl, men där man i kongressen nu diskuterar allt mer den fria forskningen. Och då har man en berättelse där om just iPhone, där man säger att den här innovationen, den bygger på 8 grundforskningskomponenter. Som vi, hade vi inte lärt oss den här tekniken i grundforskningen så hade vi aldrig fått ihop den här nya innovationen. Och så tror jag att det är viktigt att komma ihåg för oss alla att det är genom den här fördjupade nya kunskapen som vi sedan hittar nycklarna för att både skapa innovation men också för att lösa de samhällsutmaningar som jag ska säga, befolkningen har väldigt höga förväntningar på att vi ska klara av och möta. Och förväntningarna ligger väldigt mycket på forskningen och på den högre utbildningen. Och det här ska vi klara och möta. Men det finns utmaningar i det svenska forskningssystemet. Och det är det vi tar oss an nu när det gäller den forskningspolitiska propositionen. Det finns länder som satsar mindre pengar på forskning än vi, men får ut mer utav det. Så är det. Det är också så som har sagts att konkurrensen ökar väldigt mycket. Och inte minst så är det de stora länderna i öst, Kina, Indien, som nu massivt investerar i högre utbildning och forskning. Och de kommer snabbt i kapp kan man säga och utmanar både EU, Europa och USA. Och det är ju så att det här påverkar ju också de forskningsmedel som vi inte styr av, det vill säga de privata investeringarna i forskning som utgör 2/3 av Sveriges totala forskningsbudget. 2/3. Och det här är också viktigt att komma ihåg att ska företag och andra privata organisationer fortsätta att investera i forskningen här så måste det vara konkurrenskraftigt. Och vi ser att här är en utplanande och lätt nedåtgående trend.
Och det är så att våra företag fortsätter att investera mycket i svensk forskning för man tror på svensk forskning, men det är ingenting vi kan ta för givet för att de flyttar nästan alla sina utökade resurser österut. Så vi behöver kraftsamla och vi behöver bygga starka forskningsmiljöer som redan är sagt här. Och då är frågan, vad är nycklarna dit? Och jag tänkte kommentera några av de nycklar som VR har presenterat och som jag har hört att ni har kommenterat här. En sak handlar ju om långsiktigheten. Vi har sagt att nästa forskningspolitiska proposition ska ha ett 10-årigt perspektiv. Och det innebär att vi hoppas att det här ska verkligen kunna nu hålla över de politiska blockgränserna. Och det finns en stor samsyn i Sveriges riksdag kring forskningen. Vi står ju bakom mycket av det som den förra regeringen gör och vi fortsätter att hålla den samsynen. Så långsiktigheten är väldigt viktig. Det andra som har pekats på här, det är ju hur ska vi skapa de framtida excellenta forskarna och hur ska vi förtydliga forskarkarriärerna? För det är så att Sverige sticker ut lite här, förutom att det är så att vi staplar visstider på varandra och gör det ganska tufft för många unga forskare att satsa på en forskarkarriär. Så sticker vi också ut när det gäller att vi har så låg rörlighet bland de unga forskarna. Man är oftast kvar inom det lärosäte där man en gång gick sin doktorsutbildning och där man disputerade. Och de här snåriga, icke-transparenta karriärvägarna gör att man liksom hänger sig kvar. Och som det sades här, så är inte rörlighet heller alltid någonting som är meriterande. Och det här påverkar ju också rörligheten mellan akademin och det omgivande samhället. Och här behöver vi också se till att de som är de här kunskapsbärarna också kan vara ute antingen i industrin och forska eller i samhällets olika sektorer och forska och sen kanske kunna komma tillbaks och ha en forskarkarriär i akademin igen. Och det här tror jag är en av nycklarna för vi har gjort många excellenssatsningar de senaste åren. Och jag vet att vi är väldigt stolta över de internationella toppforskarna som man har rekryterat. Men vi måste ju ändå ställa oss frågan när vi ser nu att det är ungefär samma som hela tiden får nya pengar och samtidigt som de unga forskarna knappt kan vara med och konkurrera. Vi är inte heller så bra på jämställdheten i Sverige när det gäller forskarkarriärer som andra länder. Vi ligger fortfarande på 75% som är män när det gäller professorer. Och de senaste 2 åren så har till och med ökningstakten av kvinnliga professorer minskat. Från ungefär 1% i snitt per år så är det nere i 0,5%. Och risken är att mycket av det här att satsa alla pengar på de som redan är toppforskare gör att vi får more of the same. Och det här är någonting som vi behöver se över. För samtidigt är det riktigt som sades att vi behöver stärka forskningsmiljöerna och bygga starka forskningsmiljöer. Men då gäller det ju att de som ska göra det här jobbet faktiskt är på plats och har möjlighet att bygga upp för de nya kommande forskarna också. Så att vi hela tiden stärker för framtiden. Frågan att ställa sig är det bara excellens idag eller ska vi också ha excellens imorgon? Som sagt, mobiliteten är väldigt viktig och här behöver vi se till att det också blir lättare att gå mellan akademin och det omgivande samhället. Och det har också kommenterats om lärosätenas otroligt viktiga roll och det akademiska ledarskapet. Vi vill ju, det har statsministern redan sagt i regeringsförklaringen, att vi vill öka basanslagen. Och det här ställer ju oerhörda krav. Om det blir förslaget i propositionen så ställer det oerhörda krav på ledarskapet hos våra lärosäten. Och också se till att det inte bara alla forskningsmedel styrs där man kan få mycket mer medfinansiering utan också se till att vi bygger starka forskningsmiljöer på flera områden
så att vi också får den här anknytningen till utbildningen. För det vill jag också betona. En stärkt forskningsanknytning till den högre utbildningen är väldigt prioriterat och viktigt för oss. Och vi behöver se till att de här stuprören inte är så bergfasta, utan att man ser vikten av att våra studenter får ta del av den forskning som nu bedrivs. Att det är disputerade lärare som finns där, men också att man får träffa de forskare som nu finns inom där. För alla forskare jag träffas, jag vet inte om det finns något undantag här inne, då får ni räcka upp handen. Men alla säger att när min inspiration till att välja en forskarkarriär kom redan under grundutbildningen, när jag fick träffa den och den professor som berättade om det och det forskningsarbetet de gjorde. Och det här är viktigt att komma ihåg, att våra professorer är förebilder, och det är också det att inspirera unga människor till att vilja välja en forskarkarriär är viktigt vid sidan av att det stärker kvaliteten i den högre utbildningen. Och som Lena sa, för forskningen är det också oerhört viktigt att man får den inspiration som våra studenter innebär. Och att också se att det är där de kommer hitta sina nya forskartalanger. Som sagt, vi har ett brett utbud av universitet och högskolor i Sverige, och det utgör ett totalt högskole- och universitetslandskap för oss. Och för regeringen så är det viktigt att betona det, att vi har nationella högskolor och universitet, och de är alla en del av det här nationella landskapet. Men alla behöver inte se likadana ut, utan det är väldigt positivt att man nischar sig och profilerar sig på olika sätt. En del väldigt stort och brett, en del med bara en fakultet och väldigt, väldigt specialiserade. Och vi behöver både forskning och högre utbildning i hela landet för att klara såväl kompetensförsörjningskraven som att vi klarar just det här att bidra med kunskapen ut i både näringsliv och samhällsliv, så att vi just blir en ledande kunskaps- och forskningsnation. Tack! Tack ska du ha! Du kommer ju aldrig kunna säga någonting om basanslagen mer än att du säger att de vill öka. Så du har en tuff förhandling framför dig. Men vi hoppas alla att du ska lyckas i den förhandlingen. Men förutsatt du gör det, så säger du sen att man måste då vårda de pengarna om de kommer. Är du beredd att ge lite mer antingen kontraktsliknande pekpinnar efter diskussion med lärosätena eller någonting sånt, så att det ser annorlunda ut i regleringsbreven framöver? Eller förlitar du dig bara på fokus som vetenskapsrådet har föreslagit? Som sagt, fokus är ju ett förslag som nu ligger och som är framtaget av vetenskapsrådet utifrån den förra regeringens direktiv. Och det kommer väl att diskuteras flitigt och kommer också vara en del av den forskningspolitiska propositionen, just det här. Hur ska vi både utvärdera och eventuellt fördela forskningsmedel också? Och här tycker jag det är viktigt. Jag har varit på Lärarförbundet här på morgonen och diskuterat just hur vi styr svensk skola. Och det har varit väldigt mycket fokus på kontroll och inte så mycket fokus på utveckling. Och vi har haft samma sak när det gäller den högre utbildningen. Nu har vi ska lägga ett förslag om ett nytt utvärderingssystem där för den högre utbildningen, som flyttar fokus från kontroll till just utveckling. Och jag tror det är viktigt också när vi tittar på forskningen nu framöver, att det inte bara är kontroll, utan att det också finns det som främjar en god utveckling för forskningen. Och den diskussionen ser jag fram emot väldigt mycket. Sen kan jag säga att jag har haft det första möte med den forskningsberedning som regeringen har tillsatt. Och det finns mycket kloka tankar där också, precis som här. Men en spännande sak som jag fastnade för, det är just det här att
Man ser på lärosätenas autonomi att just vara de här kunskapsmotorerna i sitt samhälle och i sin omgivning. Att se på sig själva som det och sen känna att man har regeringens stöd för det arbete man bedriver. Och då tror jag att dialogformen är det absolut bästa. Att föra de här dialogerna, få höra vad är det man vill åstadkomma, hur tänker man göra det och hur ger vi förutsättningarna för det och hur följer vi upp det. Och det som är lite intressant med kontrakt eller avtal, det är just det, hur långsiktigt kan vi göra det? För nu styrs man väldigt mycket av budgetår från budgetår. Mm. Men att sätta upp då långsiktiga arbeten tillsammans med våra lärosäten, det tror jag är en nyckel. Jag kommer ju från landstinget i Stockholms län och där hade vi treårskontrakt med våra stora sjukhus eller treårsavtal. Och som sagt, vi är tvungna att ta fram en budget för varje år, även där på den nivån. Men det är väldigt bra för att ge den här möjligheten att bygga långsiktighet. Så att det här, att hitta styrmodeller som inte detaljstyr, men som ger förutsättningar för det här starka egna ansvaret. Det tror jag är en av nycklarna. Sen kommer vi vara tvungna att återkomma i exakt hur det här ska utformas. Det förstår jag. Men då kan vi kanske se fram emot lite nya, om vi ska kalla det styrmedel eller vad vi ska kalla det, mellan regeringen och lärosätena där inspel från andra också har betydelse. Men treårigt perspektiv låter intressant. Och ett tips är att titta också på de nordiska grannländerna, hur de gör i sina överenskommelser, avtal mellan regeringar och lärosäten. Tack så väldigt mycket.